plommon stod på rut i väst och nyinstoppad brilla. Och hästen gick så sakta så att trillarna stod stilla. Och bak i vancha kärringen med vårter och i skägg. Och ruva som en höna över elva lådor häck. Kör fort älskar kärringen, det skymmer över taken. Du ser väl själv att hästen din, han är ju knappast vaken. Så letar då fram en nål och stack den ut i kraken. Och hästen vaknade till med ens satt av i sken. Det gick i vilda svängar över stock och över sten. Kör sakta, skrek kärringen. Jag tror att varenda ägg du äger löper risk att gå förlorat. Men gubben hörde ingenting, han hade allt för stor hatt. Och hästen hörde ingenting, och om han hade gjort så skulle han i alla fall ha sprungit lika fort. Och gubben skrek till kärringen, nu sitter vi klämma. Det hade varit bättre om du låter mig bestämma. Ja, det hade varit bättre om du hade stannat hemma. Knappt hade han väl sagt det först när han kraschade mot en vägg. Det blev en enda röra utav folk och fe och ägg. När han kom till marknaden då sålde bond sin kärring för 84 kronor till en kärlekskrank beväring. Det räckte till ett kilo snus och stadshotells förtäring. Allt efter det han hade köpt en gammal grammofon. Raspig 78 utan märket parlofon. Och när han sen kom hem igen då snubblade han på katten. Föll med grammofon och allt på näsan i rabatten. Han föll så dumt att huvudet det fastnade i tratten. Nu sitter han i stugan sin med huvudet gäster ut. Och aldrig tar han mot besök och aldrig går han ut. Han slaktade hästen sin och trillade han högan upp till spentre. Gick det då för kärringen? Jo, efter vad som känt det. Så fick hon jobb som kocka och på Hallands regemente. Av alla spruckna äggen gjorde hon en omelett. Så stor att hon fick ett diplom och en förtjänstplakett.